Nu ska ni få se några olika grytjakter. Filmen börjar där stövaren är kopplad vid gryt och terriern tar över. Vi filmar med 4 olika huvudkameror. Gabbra. Jo, han är jävligt. Vi går efter och försöker få något spår så vi kan släppa en stöva. Nu. Det var nog klart. Vad var det jag sa? Bara för att inte jag har kameran så kommer det här med mig. Ja, men jag kan nu ha fött han. Åh, oh, yes. Ja. Nu är det allvar. Undrar om han far och spring sakta bort från honom, eller? Behövde mer ammunition! Kom, vi tar den där. Vänta, låt Iva gå in, eller leva. Akta, jag har kamera Tippe. Tippe. Nej, han är död. Ja, jag tror det. Vad jobbigt. Det där fick jag på film. Vänta. Jo. Måste filma Jessica. Ser du vilken kondition hon har sprungit? 75 meter. Ja, jag fick han i alla fall. Ja. Det fick ju du. Hur längre ben? Snyggt Tippe. Fan vad bra. Helvete vad ryssen ska gråta nu. Ja. Fan! Han är kommit! Titta också. Han får ut här. Det är bara hutta på stövare. Det är bara hutta på stövare. Jag vågar inte skjuta. Nej, det gick jävla pris mellan oss. Åh. Oh. Fan också. Han var fin räv. Han var fin. Men han kom mitt emellan oss. Jävligt nära dig får man säga. Åh. Han hade inte Marcus varit där, då hade han varit död. Men jag vågar inte skjuta. Så han stod. Pan också.
Liva! Ej, ej! Sluta! Lugn nu. Ja. Bra tjejen! Jag bommar först. Bra! Bra, sluta. Nu kom Liva.